Då är vi med här på sista sträckan. Power Sage, hästkran. Tack. Gick kvar. Mäktig, höger 5, 100. Höger 4, nyper. Vänster 4, minus, nyper. 120, litet krön. 120. Höger 6 plus över krön, 70. Pass upp. Vänster 4 plus. 100. Vänster 5, 150. Höger 4 plus. Vänster 4, över 70. Pass upp. Nyper 3 plus. 200. Höger 4 plus, öppnar. 200. Oj, lite till. Kort vänster 4 plus, 80. Höger 4 plus, över 80, lite 3 plus. Vänster 6, krön 60. Vänster 4 plus. Höger 5, nyper något. 80. Höger 5, vänster 6. 300. Lite krön och vänster 4 plus. Öppnar. 150. Håll höger krön 150. Höger 6 plus 250. Och höger 2 plus. Och det är färd. Öppnar 4 plus. Vänster 5. 100. Höger 680. Lite krön, vänster 4 plus. Nyper. 60. Höger 4 plus. 80. Aj. Vänster 5, halvlång över krön. Höger 5 plus, extra lång. Till krön. 350. Det är skylt 100. Vänster 6 plus över krön. 250. Höger 6 över lite krön, 40 och höger 1. Det är fast. Höger 6. Vänster 5 nyper. Höger 4 plus, 50. Kort höger 5 över krön, 60 och vänster 2. Nyper minus i grus. 60. Höger 4 plus, vänster 4. Lite krön 50. Kort höger 4 plus, 60. Vänster 5 över lite krön, 70. Kort höger 3 plus, håll in över krön. Ner 80. Vänster 5, 50 och höger 4 minus. 70. Höger 4, krön 70. Höger 4 plus, halvlång. Och nyper något. Höger 4 plus, halvlång, nyper något. 80. Vänster 4 plus, 250. Kort vänster 5 minus. Kort vänster 5 minus, flätt. 250. Kort höger 6 plus, vänster 6, 60. Höger 6 minus, 100. Och höger 4 plus, över 70. Nyper 3. Nyper 3 plus här. Och står ut där. 80. Krön 150. Höger 5, 70 till höger 2. Vänster 6, 500.
Vänster 5, 200. Höger 5, 94 plus, lång kast, 100. Krön i höger 4 plus, släpp, vänster 4. Krön 70, pass upp, vänster 4, nyper 2 plus, gasvall. Höger 5, vänster 6. Höger 6, 100 och vänster 4 plus. Pass upp, nyper minus. 120. Krön ner, vänster 5. Nyper 4 plus, 100. Höger 5 minus, 80. Höger 6 plus över krön, 60. Vänster 6 över stor krön, 350. Vänster 4 plus, 200. Slippy braking till höger 1. Slipp ut på grus. Och vinner ni alltså, vi kommer iväg fort. Kullersten här. 300. Vänster 6, halv lång. Höger 5, nyper 4 plus. Till vänster 5, håll in 80. Höger 4 plus. Och lite krön, 120. Kort höger 4 plus, lätt 100. Krön och vänster 6, 250. Vänster 6, 150. Krön 70, höger 5 minus. 50 och vänster 4 minus. 4 minus och så öppnar han. Till krön 150. Håll vänster krön ner 70, vänster 1 plus. Och den öppnar sen då. 80. Lätt. Vänster 3 plus. 80. Höger 5, 100. Vänster 5, 100. Krön 70, kort höger 4 plus, håll in. Och kort vänster 5, 60 och kort höger 5, 40. Höger 4, nyper till vänster 3 plus, 60. Och höger 3 minus. 120. Vänster 5 över krön, 100.